förvandlades till den person som ni ser här idag. En vanlig, helig medborgare. Underbart. Das ist eine Überfall! Tysk jävlar. Ta pengarna. Vad fan gör du? Hoppa över disken. Yeah. Men vi kastar skåpet. Du måste be henne om nyckeln. You open up, Wiki. Och vad fan, hur ska någon bli en bättre människa av att vara inlåst? I'm a rob. Ja, och när alla ens rättigheter tas ifrån en. You put him in the bag. Kajan. You put him in. Kajan. Put him in the bag right now! Du måste ge henne väskan. Yeah. Okay, here is the bag. Ja, det är som jag alltid brukar säga. I'm a rob. Ja, gå runt. Så tar vi inte henne. Stoppa ner det. Polizei! Keine Bewegung! Nej. I am innocent. No. Du kannst doch nicht mit der einfachen Polizisten ziehen, du dummer Schwede. Kai Robert, vad fan är du här? This is not Clark Olofsson. Did I come all the way from Sweden for this? Das ist doch nicht mein Problem. Problem? This man is a jävla småhandlare! Han! Helvete! Where? Var? Är Clark? Det kommer jag aldrig att säga. Kai Robert, nu berättar du för mig! Snutjävel. Var är Clark? Skärp dig nu! Vi kommer gå jävligt illa för dig om du inte berättar. Var är Clark? Barut. Barut? Han bara pratar om åket till Barut. Vad fan är Barut? Han är Barut! Nej, jag vet inte. Helvete! Fan, jag måste dit direkt. Barakam. Barut och Barigar. Du, säg inte att jag sa någonting! Håll käften, Kai Robert! Du! Han!